väl 20 över 6 kanske, halv 7. Nu är det dags, nu testar vi. Nu provar vi. Fantastiskt. Vet jag varför de vill inte. Nej, vänta, de kommer igång. De inte vaknar än, ja. Måste vakna och dricka kaffe lite. Ja, precis. Och sen ska komma igång. Det är väl mitt i våran fikapaus, det är väl då de kom. Ja, exakt. Nästan för tjock också. Nej! Nej! Va? Va? Nej! Det var ju för fan precis vid båten också. Fuck! Jag stod ju och snackade skit med dig och bara... Det kändes inte som att det var stort. Men ändå... Ja, det är väl båten som har lite. Vi tar bild. Ja, kan filma lite först. Snyggt. Ja, snabb release. Vart? Nej. Det är bara för du säger så där. Så fort du säger bara, ska vi dra? Så har, det var ju förra gången också. Det var också när vi skulle bara, vi ska, sista kastet vi drar. Jed. Vilken jävla borre du. Den var fin. Du kan ju ta dem där så får jag trassla lite. Jag tror du är död där borre. Ja. Samma size. Någonting har jag. Säkert en sån här jävla liten pryl. Vart är du då? Du är... Jag går förbi då. Vart.
Var det en fisk? Fy fan, det var kanske, jag vet inte. Det var ju botten för fan. Nej. Den släppte. Fan. Lyftade lite och sen jävla ja. Ja, den där kommer inte vi äta igen. Men typ 1,5 kilo kanske då max. Ja. Oh, yes. Tog direkt den jag slog. Ja. En mindre. Gäddedröpa. Eller? Ja. Säg det. Säg det. Alltså? En abborre. Kom hit. Han är lite finare eller? Ja. Är han fin? Vad fan gör jag då? Den är fin. Snyggt! Ta-da!